Hur många procent dyrare är avbetalningspriset än kontantpriset? Och i den tidigare uppgiften så räknade vi ut att det är 1525 kronor dyrare att ta den här på avbetalningen jämfört med kontantpris. Och om man vill veta hur många procent dyrare det är så tar man den här skillnaden mellan de här två, 1525, och så ska man dividera med det man jämför med. Och här jämför jag med kontantpriset, så 4199. Så 1525 delat med 4199. Så där, och då är det 0,36. Det här är ju inte ett snyggt tal, så vi får avrunda. 0,36. Så det här är detsamma som 36%. Så svar. Avbetalning. Priset då är 36% dyrare än kontantpriset. Så där.